Löwenskiöldska ringen av Selma Lagerlöf, del 3. Bård Bårdsson. Flera år senare blev prosten kallad till en gård. Det var Bård Bårdsson som låg för döden och nödvändigt ville tala med prosten innan han gick bort. Bård kan väl inte ha något att oroa sig för, tänkte prosten på väg dit. Bård hade kanske snarare en förklaring att kräva av Gud när de väl ses. Under de senaste åren hade all olycka verkat drabba Bård. Gården hade brunnit upp och därefter missväxt, sjukdomar och alla möjliga olyckor. Till sist hade hustrun blivit så olycklig att hon hade dränkt sig. Och Bård hade då flyttat till en liten stuga i utkanten av byn och slutat umgås med folk. Bårds 14-åriga dotter Märta hälsade prosten välkommen. Så prosten vågar komma till oss trots att generalen spökar här, sa Märta. Jaså, vad gör han då, undrade prosten. Det var han som brände ner gården och jagade min mor i sjön, förklarade Märta. Men hade Bård något otalt med generalen? Far har aldrig förnekat det, men inte heller förklarat det för oss, varken för mig eller min bror. Men nu kanske han vill berätta det för prosten. Märtas bror Ingilbert kom hem och prosten gick in i stugan till Bård, medan barnen satt utanför och pratade om hur snäll deras pappa alltid hade varit mot dem. Far sa att han ville prata om sin stora synd med prosten, sa Märta till sin bror. Han inbillar sig så mycket, sa brodern. Det fanns en lucka i väggen, så Ingilbert gick fram och började tjuvlyssna på samtalet vid faderns dödsbädd. Snart var han tillbaka hos systern. Det var som jag sa Ingilbert. Pappa säger till prosten att han och mamma stal generalens ring. Ska vi berätta för prosten att det måste vara en lögn? Frågade Märta. Pappa hittar ju bara på. Ingilbert återvände till luckan för att fortsätta lyssna. När han kom tillbaka till sin syster var han grå i ansiktet. Pappa säger att generalen ville straffa honom och mamma och att det var därför alla olyckor hände efter att de hade stulit ringen. Mamma ville gå och lämna tillbaka ringen, men pappa vågade inte. Då orkade inte mamma längre, utan tog sitt liv. Märta blev blek av förskräckelse och sjönk ihop. Men då är det inget påhitt, viskade Märta. Ingilbert lyssnade igen och kom tillbaka. Nu säger pappa att han försökte åka till Norge flera gånger för att sälja ringen. Men att än blev han sjuk och än blev hästen halt, så han kom aldrig iväg. Nu ville han lämna ringen till prosten för att vi barn ska få leva fria från förbannelsen. Jag såg ringen, Märta. Den lyste som eld. Passa på om du vill få en skymt av den. Nej tack, jag håller hellre i en huggorm än tittar på den, sa Märta. Jag vet att den har förstört mycket för oss, sa Ingilbert. Men jag tyckte ändå om den. Nu hördes prostens röst, högt och tydligt. Käre Bård. Ingilbert ville gärna tala med sin far och klev in i stugan. Ge dig iväg, sa prosten strängt. Nu är det jag som pratar med din pappa. Ingilbert försökte återigen att få komma till tals, men blev ivägkörd av prosten, som fortsatte att förmana Bård. Detta är säkert Guds straff för att ni stal ringen, förklarade prosten för Bård. Nu när ringen kommer att återlämnas till dess rätta ägare, kommer dina synder att bli förlåtna och du kan dö i frid. När prosten sagt sina ord var det Ingilberts uppgift att hjälpa prosten hem.
Ingilbert visste en genväg på en spång över ett kärr. Ska du leda mig vilse? Frågade prosten och hoppade upp på hästen. Du behöver inte vara rädd, sa Ingilbert och ledde hästen bredvid sig. Men ute på spången såg prosten att Ingilbert var mörk i blicken. Med ett fast tag om tyglarna försökte Ingilbert backa hästen och få ner prosten i kärret. Prosten tog upp pungen med ringen som han hade i fickan och kastade den till Ingilbert. För att kunna fånga pungen var Ingilbert tvungen att släppa hästen, och både prosten och hästen satte iväg framåt på stigen. Ingilbert stod kvar och försökte inte följa efter.